vapnet. Det var ju duken. Konstigt. Lägg på den. Jag ska göra det. Trasslig duk. Där. Du får ljuset få in. Kronan. Och ljuset också. Ja, just det. Och det är det jag håller på med nu. Ja, men. Vi måste ha nya tändstickor in hit. Ta med hjälpare. Jag vet inte. De bröderna går ju alltid sönder. Är det blir farbror inte glad? Jag vill att det var ordentligt. Lite trams på det här. Men det funkar inte. Julklappsmaskinen. Men jag måste hämta tomten i sin ett och säga det här till tomten. Sen ska vi ge oss iväg. Och gå till borden ligger jättelångt. Och du ser att jag sköt julgranar lite sen sist. Ja. Men då rättar jag vidare här. Ja, tack så mycket. Hej då! Hej! Handen! Men... Vad du har i handen, tomtisen två? Nyckeln till boden! Nyckeln! Det är ju lysande fantastiskt! Men var fick du tag i den? Det var någon... Han som ägde gården hade den. Och jag har hittat granris! Det är blött. Ja, men... Tomtis har ju den här typ. Vi måste säga det till tomten. Sen måste vi gå lite och försöka hitta borden. Okay. Kom!